mera information för resande på den blå linjen på grund av ett banfel, så har vi reducerad trafik mellan T-centralen och Kungsträdgården. Tåget från Akan vänder vid Fridhemsplan och tåget från Ljusdal vänder vid T-centralen. Vi har ett pendeltåg som pendlar mellan T-centralen och Kungsträdgården. 10 minuters trafik. Vi har alltså reducerad trafik mellan T-centralen och Kungsträdgården under banfel. Tåget från Akan vänder vid Fridhemsplan och tåget från Hjulsta vänder vid T-centralen. Vi har ett pendeltåg som pendlar mellan T-centralen och Kungsträdgården. 10 minuters trafik. T-centralen. Mer information kommer allt eftersom vi åker. Tåget kommer till T-centralen. Se upp för dörrarna. Dörrarna stängs. Det kommer att ta tyvärr ett par minuter extra. Jag måste starta om datorerna och då kommer tåget att vara släckt. Av någon anledning så får jag inte upp dörrarna heller. Så jag startar om tåget och så återkommer jag strax när det är redo att åka. Ja, du vill
Men nu ska vi förhoppningsvis alldeles strax åka vidare mot T-centralen. Vi ska förhoppningsvis alldeles strax åka vidare mot T-centralen, så det är bara att ta plats. Då åker vi alldeles strax vidare mot T-centralen. Ja, det är okej.
så tog mot Akela, mot Akela. Och det är tid för avgång. Dörrarna stängs. Rådhuset. Till tunnelbana mot Hässelby strand. Thank you.
Ankommer om 2 minuter. Linje 10 mot TC.